Det är en storsäljande antenn som vi säljer som Goa 01, Goa 07. Och nu lanserar vi Goa 11 som har en tredje kabel ut härifrån. Och den tredje kabeln går att ansluta till GPSen. Så att du har alltså möjlighet att ha två stycken 4G-antenner i den här plus en GPS-antenn. Den här är en perfekt antenn för routrar som sitter monterade till exempel i städer, i orter där det finns bättre täckning, men där man vill ha en robust utomhusantenn. Och den här antennen, den är då tillverkad i plast, den har ett fäste i plast och sen så har den en klämma som är utförd i aluminium och metall. Den här antennen, den kan också monteras som puckantenn om man så skulle vilja. För mer information om Goa 11, Goa 07 och Goa 01 så besöker du vår hemsida www.induo.com. Tack och hej!